Palle heter jag, jobbar till vardags på Pingpong. Om ni inte känner mig så känner inte mig, men jag har varit med länge. Kort om bakgrund, jag skrev ett LMS 1996 för KTHs räkning, och sen blev det Pingpong som jag jobbar med. Och 98-99 någonting så fick jag höra att det fanns någonting som hette LMS. Då var det liksom ett begrepp, och sen sa Ciscos vd att e-learning, det var också ett nytt begrepp då, det kommer vara större än e-post. Där är vi inte än. Men någonstans där, ungefär 99, så kom också någonting som hette IMS Enterprise, som vi just fick höra om Christian. Det var allt det där, det stora svarta blobban. Och det är vad vi är någonstans idag. Det är ungefär så långt som vi har kommit. IMS Enterprise är fortfarande en standard som gäller för att överföra mellan olika system i skolvärlden, och det håller inte riktigt längre. Den är gravt underspecificerad. Alla lägger till. Det finns ingenting. Man vet inte vem som mentor. Det får man hitta på. Vem är betygsättande lärare? Ingenting sånt där finns det. Och den är ett trögt och lite gammaldags. Därför gör man andra lösningar där, som CSV med komma separerade listor, som ju är för stora på tiden. Det är 80-tal. Men ja. Vi tyckte väl då att gäng från, som sitter och jobbar med SIS, Svenska institutet för standarder, och det, där sitter vi tillsammans ett helt gäng, att vi borde göra någonting som är lite mer up to date vad det gäller hur man, som, att försöka beskriva domänmodellen för vad olika system inom skolan behöver. Och det är alltså då Pingpong, Tieto, IST, Nova, TimeEdit, Sambruk, där långt ska gå så än så länge, som har suttit med och tagit fram den här första versionen av standard. Vi försökte begränsa ett scope för att kunna komma igång och få ut någonting, och sen kan vi jobba vidare. Och det första vi sa var då skolschema. Beskriv processerna inom skolan som behövs för att generera, kunna liksom beskriva schema på skolan. Det kallas skolschema för att man inte ska blanda ihop XML-schema och sånt där. Det fattar jag. Ja. Och det var då ungefär de som var med då. Man får pynta in ett slant för att vara med och jobba med SIS. En bra affärsidé. Det kostar att vara med, och det är vi som producerar. Men det är i alla fall inte vi som är produkten då. Om ni kommer ihåg före lunch där, eller på morgonen där. Om det inte kostar någonting så är du inte kunden, då är du produkten. Vi har i alla fall betalt, så vi kunden då. Jag ska bara nämna nu med en gång att vi jobbar vidare med, för skolschema är ett begränsat scope. Som Robert sa så är det tillräckligt för läromedel, vilket är en lågt hängande frukt att komma igång med, som man verkligen säger, det här behöver vi hjälp med nu. Men Skolverket kommer att vara med, hoppas jag. Är Peter här? Nej. Vi har i alla fall suttit med i arbetet, och även V-klass har kommit med. Vilket är kul, så att vi är ett bra gäng från hela branschen då, så att det ska bli en branschövergripande sammanslutning som sitter och fixar det här. Och vad är det vi pratar om att omfattningen ska vara? Jo, det är för skolschema. Men för att skolschema ska kunna funka så måste man ju beskriva själva skolans organisation. Och då menar jag liksom det här med lärare och elever, klasser och undervisningsgrupper, ämnen och kurser. Ja, det fattar ni. Man måste kunna beskriva hur det hänger ihop. Vem är lärare för vem och när och varför? Och det här börjar ju någonstans med processen med för planering av utbildningen, sen tjänstefördelningen där man kopplar lärarna till någon grupper. Så då finns det inga elever i grupperna än. Så småningom så skapar man då klasser, och sen så tänker man sig att det kommer nog att komma elever till de här, speciellt i ettan i gymnasiet. Kan det ju vara eleverna kommer ganska sent då, eftersom de ju håller på med en antagningsprocess samtidigt som den här planeringen sker under våren. Och där bör man kunna beskriva så att olika system kan prata med varandra. Och här har vi tidigare haft då IMS Enterprise, CSV-filer, kopiering. Jag hade något exempel där. Vi pratade inom Stockholm då. Hur ska vi föra över betyg, listor med betyg till ert system? Det finns ju en standard för det. Hur ser den ut? Och vi försökte skicka det enligt standard. Det funkar inte. Då ringde de tillbaka, eller mejlade de tillbaka, så skickade de liksom skärmbilder från hur så här gör du för att ta ut en extens. Så låg i förståelsen. Jag vet inte om ni förstod det, men alltså, när vi frågade hur ser datautbytesformatet ut, då får man en skärmdump från en leverantörs programvara hur man gör för att ta ut datat. Och det är inte för att man är dum, det är för att man inte förstår behovet här riktigt. Det är ju kanske, eller ja, jag vet inte, man förstår väl säkert behovet, men
Man tycker liksom, man förstår inte riktigt att det behövs en standard. Vi behöver kunna prata, kunna bygga ett ekosystem där vi har många leverantörer som samspelar på ett enkelt sätt utan att det blir, kostar massor att integrera, för det gör det idag, det är löjligt. Tjänstfördelningen har nämnt och det resulterar till slut i skolschema. Jag försöker säga vad vi har för omfattning. Så här långt är omfattningen idag. Det kommer en, jag kommer återkomma lite grann mer till den. Det är så långt som vi har kommit. Och den standarden kommer ut nu i princip i december i alla fall. I december skulle jag säga. Så inte riktigt nu, men nästan. Och det, vi har ju inte slutat för det. Nu har vi ju fart, det har vi momentum. Och vi behöver liksom definiera fler områden. Och det är exempelvis närvaro, underlag för omdömen, vilket är egentligen ungefär samma som man behöver veta mentorer och lite sånt där då, och underlag för betyg och förmodligen överföring av betyg, men det finns redan ett standard för det. Så det är ungefär de här typen av omfattning som vi pratar om. Det är alltså vanliga, vi försöker stödja vanliga processer i skolan som där olika system ska kunna interagera. Så här ser det ut idag. Att man har olika API-er. Även om man säger att, om vi skulle säga att men det är inte CSV, vi håller inte på med CSV-filer längre, de här komma-separerade filerna där det kan bli grupper och så. Vi har ett fint fantastiskt REST-API som vi har uppfunnit här för vår produkt, och vi här är dokumentationen för den. Och sen kommer nästa leverantör. Jo, vi har ett fint SOAP-API här. Här är liksom dokumentationen för den. Och sen så nästa säger, ja, vi har ett REST-API, vi kör JSON, vi är moderna, här är vårt API. Så är det ändå så att alla har ju olika. Alla har ju inte en gemensam bild av vad betyder de olika ingående komponenterna som vi skickar till varandra. Och sen kopplar man på ännu fler. Om man säger att man har flera olika system, man kanske heter för grundskolan eller för gymnasiet, då får man ju liksom en komplexitet som är helt bizarr. Och alla de här strecken där, det är ju ett eget fint, kanske modernt API eller en CSV eller en IMS Enterprise eller vad det är. Men det håller inte riktigt. Så vi tänkte att vi skulle ta en gemensam domänmodell för överföring av information mellan system. Vi har valt att gå ifrån det med ett skolschema faktiskt under hösten här, medan vi har mejslat fast det sista, för att inte låsa fast det så att det bara handlar om skolschema. Vi kommer att utveckla med version 2 som är mer omfattande. Det här är version 1. Och nu blir det detaljer en liten minut bara. Och det är inte för att jag behöver berätta i detalj hur standarden ser ut, utan för att ni ska förstå ungefär vad vi pratar om. Det vi pratar om är att vi har användare ute till höger. Det är alla användare. Vi har anställda. Vi beskriver en skolenhet, och det är Skolverkets beskrivning av en skolenhet. Vi har en skolenhetsgrupp som egentligen är då byggnaden, skolan, som ofta är gemensam med en skolenhet, men på många gymnasier som är större som har flera skolenheter. Man har då en samlad grupp för skolorna. Och för schemaläggning behöver man ju veta skolan, men för mycket annat är skolenheter. Vi har studentgrupper, anställda och så vidare. Det här är byggblocken då som man kan skicka över enkelt. Vi pratade om den delen när det gäller tjänsteförtredning, så kommer man in på aktiviteten. Ni fattar ingenting här. Det är helt okej. Okay. Alltså, ni behöver inte förstå. Ni behöver bara liksom få ett sammanhang ungefär om vad det är vi beskriver. Alla de här små lådorna kan man då skicka över som små paket. Liksom. Och berätta om, nu har det hänt det här, nu har det här uppdaterats och så vidare. Och där kan vi sätta till lärare och koppla lärare till en aktivitet och koppla en kurs till det och så vidare. Det här är mycket bättre än vad man har i med Centerpress. Där finns det inga ämnen överhuvudtaget, det finns inga kurser, det finns bara grupper. Liksom det. Och vi har själva schemaläggningen då, där vi har kalenderhändelser. Då, att man undantag om någon lärare inte med någon gång, så kan man beskriva det. Och det har ju faktiskt tagit ett par år bara att komma hit. Men startsträckan var ju en bit att lära känna varandra och så vidare i gruppen. Ingrid här förresten. Där har vi Ingrid tillsammans som har suttit med i gänget och som har tagit fram där. Jag tror inte någon annan här från gruppen. Nej. Så här, poängen är att ungarna ska bli glada lite. Det ska vara enklare. Det ska vara enklare för IT, det ska vara enklare att lägga till komponenter. Vi ska kunna liksom facilitera ett ekosystem med fler spelare som gör bra saker. Och det fina med det här är att det bygger på SS 12000 då, som standarden heter. Det är en utökning av en befintlig standard som är en internetstandard, RFC, om ni vet vad det är. Det är TCP/IP som alla pratar om under förmiddagen, till exempel, är en sån RFC. Det finns massor med RFC, 7644 åtminstone. Då.
Och de kan vara både stora och små, de beskriver olika saker, och de här tre beskriver olika delar för ett helt, så att säga, ett ekosystems beroende mellansystem där man kan kommunicera via ett API som är specificerat. Och det här betyder att inte bara det att vi har en domänmodell som är gemensam, utan det är också hur man pratar med varandra är också specificerat. Det vill säga att det finns bara ett API för alla tjänster som använder SS 12000 då förstås. Och det är JSON REST, det är sånt som utvecklare gillar, men det är också det som är bra. Det är liksom inte de här XML-filerna som ska föras över, där det finns en massa säkerhetsproblem. Kommer de här att lagras i andra änden, hur länge och så vidare? Vi återkommer till lite grann det med GDPR och sånt, men det här är då en realtidsöverföring alltid mellan systemen. Vi har sådana saker som att vi inte skickar över personnummer om det inte behövs. Det är ju för det första volatil information, det vill säga att den förändras väldigt ofta. Ska ni veta i skolan, ni som jobbar i skolan vet ju förstås det redan. Men det är ju där det händer, för att barnen kommer till Sverige som nyanlända och har rätt till skola från första dagen. Och de har inte ett personnummer första dagen. Men i systemen krävs ett personnummer, så då hittar man på något. Och sen får de ett nytt, och det blir ju inte så bra. För då har man ju inte helt plötsligt som att det lärt sig någonting enligt vad systemen vet då. Om systemen ska ha koll på vad de har lärt för att kunna hjälpa läraren med processerna runt bedömning och så är det ju bra om det är samma elev. Och dessutom kanske man inte ska dela med sig av personnummer till läromedel. Till exempel. Vad ska de med det till? Till exempel ett läromedel behöver typiskt Kalle K liksom, i klass 3A. Det räcker gott. Du behöver inte ens veta efternamnet. Du behöver inte veta att Kalle heter Karlsson. GDPR. Jag kommer att nämna det igen, men nu har jag redan nämnt det. Så det som är bra med Skim, som då den underläggande teknologin kallas, eller tekniken, är att den då kan ställa realtidsfrågor. Man kan alltså ställa frågor. Man kan bygga ett system som egentligen aldrig sparar någon information, vilket är ju fantastiskt bra ur dataskyddssäkerhetssynpunkt. Då, att man bygger, den bara hämtar upp när du loggar in förslagsvis med din skolfederation, så frågar man liksom någonstans, vem är det här? Så kan man visa hela klassen och sånt där, det man behöver veta. Och sen kastar man bort allting när folk loggar ut igen. Om man bygger nya system. De flesta gamla system, som Pingpong till exempel, behöver ju ha lite förpopulering. Och det är inte bara för att man är gammal system, utan det är faktiskt för att man har stödjer processer där eleven kanske inte har loggat in. Om en lärare loggar in så vill man kunna se hela klassen och kunna jobba med hela klassen innan ungarna har loggat in, förstås. Ett läromedel vill ofta också ha det, därför att läraren vill kunna logga in i förväg och förbereda läromedlet. Olika bulkinläsningar och prenumerationer. Det finns olika mekanismer som stöds här. Då liksom. Dessutom, precis som skolfederation, egentligen är någon sorts metadatalista för alla tjänster. Hur många vet vad skolfederation är? Bra. Hur många kan tekniskt förklara det? Några stycken. Vad är tekniken i skolfederation? Det är en enda lista med en rad per tjänst, både IDPR, både då identitetsutfärdare och konsumenter av identiteter. En enda lista bara. Så ser det nyckel och det är lite något ID och någonting sånt där som beskriver den här. Vem som helst kan ladda hem den här listan från internet. Det är det enda som i skolfederationen är rent tekniskt. Resten är bara överenskommelserna. Hela den biten. Och det som vi har kommit på, det här kommer inte från SIS-gruppen. Det här kommer faktiskt från en lärmes proof of concept. Att vi behöver ju också en motsvarande metadataregister för de här skimtjänsterna. Så att vi slipper återigen införa liksom utbyte av kryptonycklar och så vidare. Så det är en bra grej som kommer till via skolfederation då, som skolfederation har bidragit med i det här arbetet. Och GDPR då, som jag sa. Man är ju tycker lite läskigt då med sånt här. Många kommuner är inne att de säger att vi måste stänga ner allt det här för att vi kan inte utbyta information alls, för det är förbjudet. Det kommer att vara förbjudet nu. Och det här är precis tvärtom egentligen, för att med det här systemet så har man som kommun, eller som huvudman då, som informationsägare, mycket bättre kontroll på sitt data. Man har ju ansvar för persondata och man får bättre kontroll. Man har möjlighet att släppa precis det man vill. Om ett läromedel kommer och säger vi vill ha det här. Bra, du får förnamn, initial och klass. Inget mer.
till exempel. Du behöver inte, får inte reda på personnummer eller något sådant dumt. Och det går ändå att autentisera. Det löser vi. Man har möjlighet att släppa exakt de uppgifter som man behöver. Och det är enkelt att ta bort också. Rätten att bli bortglömd är väldigt enkelt att implementera. Och första versionen nu i december. Och den ger bland annat tillräckligt för att hantera läromedel. Och nästa år som kommer ungefär ett år då. Kommer att ha stöd för betyg och närvaro som jag nämnt tidigare. Och det är ju bra för er som sitter i kommuner om ni gör upphandling och så vidare att ni redan tänker på det här. Att det här är ju betyder bättre än att kräva att det ska finnas ett API. För just ett API, alla har ett API. Alla har möjlighet att föra över filen. Men om man kan göra ett gemensamt grepp och säga, att bara skriva SS12000 någonstans tycker jag är någonting ni ska tänka på. Och ni som är leverantörer bör nog fundera på att implementera det. Ja, det var det jag ville säga. Låter det bra? Ja, kul. Roligt.